titta då vad egentligen då ursprunget och uppkomsten här av de här styrmedlen som vi ändå pratar om, som ju påverkar branschen så mycket, så är ju då i stor del kopplat till hållbarhetsfrågorna. Kemikalieskatten handlar om att vi skulle ha en giftfri miljö, att det inte ska finnas farliga ämnen i vardagen. Panten syftar ju till att få in mer elektronikprodukter. Men hur är det, upplever du att det finns brister idag i de här typerna av hållbarhetsfrågor inom elektronikbranschen? Men jag tror att hållbarhet är någonting som vi alla måste utvecklas mycket mera på och tänka i ett större perspektiv för att bidra till ett positivt samhälle. Det gäller ju, oavsett vad man gör idag, så måste man bli bättre till imorgon. Vi är inte på något sätt emot att man tittar på farliga kemikalier och så vidare, utan det handlar ju bara om hur vi gör det. Vi måste påverka flera. Ett långsiktigt mera jobbigt arbete. Så är det också med hållbarhetsarbetet internt. Vi tar emot mängder av elektronikavfall idag i egen regi för att se till att det hanteras på rätt sätt. Det tar inte bort kemikalien i produkten. Så det finns en god tanke i, tycker jag. Men återigen så kommer vi tillbaka till konkurrenskraften. Och att framför allt så menar jag på att det handlar om att ha skatter för morgondagen, inte som är baserat på gårdagen. Och det gäller ju fler av de exemplen som Jonas tog upp här i. Det är inte bara kemikalieskatten, det är också privatkopieringsavgiften som vi har på den. För att jag är uppväxt på en gräsmatta där jag låg och lyssnade på tracks och spelade in allting på rec på min bandspelare. Helt naturligt. Och sen lyssnade jag på det 100 gånger den veckan till nästa gång listan kom upp. Men det gör jag ju inte idag. Idag har jag inte funderat på att spela in någonting. Och varför ska vi då ha en avgift som är baserad på min gräsmattetracksinspelning istället för hur jag använder min telefon idag, där lagringsutrymmet inte har någonting att göra med att kopiera. Där är mina bilder och mina dokument. Och sen är det utrymme för att använda streamingtjänster som jag redan betalar för. Och då tänker jag att här är en stor skillnad på hur det var förut mot hur det blir imorgon eller hur det är idag. Och därför så är det så viktigt att vi har alla sådana bitar som påverkar all typ av handel i form av skatter måste vara baserade på vad som sker imorgon, inte det som skedde igår. Bra, tack så mycket Niklas. Det påminner mig om mina upp till 13 kassettband där Ja, du som man ser. kanske får ta och plocka fram igen och lyssna Det är på snart där dags. Ja. han var det. Tack så jättemycket båda två. Vi ska ta upp en ny panel och Tack för ni det. får Tack. stanna kvar här Tack. och lyssna förstås. Så en applåd. Då kan vi väl ta nästa lilla gäng och ytterligare ett glas där kanske. Ja? Johan Davidsson och Claes Elm, Susanna Gideonsson. Får ni plats vid Vi ett tar bord där? plats. Det ska vi göra. Sådär. Så, välkomna. Ja, det är smidigare när man delar upp det så här lite panelmässigt uppstrukturerat, så tänkte jag nästan börja med, är det några kommentarer från de två tidigare talarna ni vill börja med att ge? Nej, Susanne. Jag har en fundering till Carl faktiskt. Alltså, det finns ju de som är klimatförnekare och säger att nej, men det finns ingen mänsklig påverkan och så vidare på klimatet. Men vi är ju ganska många som värnar om klimatet också. Skulle inte prisjakt kunna ha ett miljöindex på sin? Alltså att ni lägger till en skala så att människor kan välja sånt som är bättre för miljön, men kanske lite dyrare och är beredda att betala för det, för det skulle gynna svensk handel. Bra. Bra. Det var en komplettering där. Intressant. Johan, Claes? Jag tänkte gå tillbaka till det Jonas presenterade, hela den här rapporten. Jag tycker den är helt fantastiskt bra. Den borde användas som ett utbildningsmaterial för alla nya och befintliga riksdagsledamöter, så de förstår det här. För att jag, som svar på din fråga, jag tror inte de fattar det. Och det är inte bara politiker som sagt som inte fattar det. Det här är något nytt. Att man inte bara kan rulla iväg kostnaden. Du får plocka en mick där, den verkar inte krångla. Jo, att man inte kan rulla iväg kostnader vidare till konsument. Så har det ju alltid varit, men det fungerar inte längre. Och det här behöver politiker och alla beslutsfattare egentligen lära sig och förstå. Det är nya spelregler nu och det här är viktigt faktiskt. Johan?
Ja, det är bara att fylla i det som har sagts här, men det är verkligen någonting nytt. Man kan ta en parallell med finansskatten som infördes en gång i början på 90-talet med ett försök när finansmarknaden precis hade blivit avreglerad. Då trodde man att man skulle kunna få in en viss skatteintäkt i Sverige genom den här finansskatten, så kallade valpskatten, men man såg ju väldigt snabbt då att kapitalet var ju nu lättrörligt. Det var en global marknad för kapital och liksom alla transaktioner flyttade till London. I princip man fick inte in någonting från den här skatten, man var tvungen att avskaffa den. Jag skulle säga att handeln är nu, eller liksom försäljningen av sällanköpsvaror, det är nu en marknad som i väldigt stor utsträckning liknar den finansiella marknaden i Sverige när den hade avreglerats på 90-talet. Så det är klart att varor är något mer trögrörliga än liksom digitala finansiella transaktioner, men i grundupplägg så är det en väldigt stor likhet. Så att försöker vi liksom nu då lägga på nationella särpålagor, så att säga, i form av kemikalieskatt eller andra påhitt, så att säga, då flyttar bara konsumtionen utomlands helt enkelt, och det blir ingen vinst. Vi får inte de tänkta effekter som man har sagt sig vilja uppnå. Så att jag håller helt med om det. Det är ju ett uppdrag mycket till oss, både Svensk Handel och kanske också tillsammans med Handelsanställdas förbund, att liksom förbättra vår pedagogik och våra insatser och liksom förklara för politiken också att vill man komma åt miljöproblem till exempel, om det är det som är grejen, eller vill man ha skatteintäkter om det är det som är grejen, ja, men då man måste liksom hitta andra verktyg. Så det här är exempel på sånt som inte funkar. Mm. Ja, du tänkte vi kunde ta det vidare. Susanna, du var ju här nyligen i en SvD-intervju där du uttalade lite om utvecklingen och den ökande internationella konkurrensen och förstås då vikten av att vi har en handel på lika villkor. Hur upplever du de politiska beslut som kommer här i form av kemikalieskatter och det som inkluderas i 73-punktsprogrammet bland annat? Jag tycker att det är mycket som är yrvaket, om vi säger så här, för de kan inte branschen. Och bara i samtal för några veckor sedan, då säger de så här, ja, om vi ser oss runt omkring, alla pratar om digitalisering och man pratar om industri. Då var det faktiskt en minister som sa det. Men tittar man sig runt omkring bara i vardagen, så där är ju handeln det sker. Så att det är först nu som man börjar, aha, det händer någonting. Och det händer stora saker och det händer snabbt. Så att det finns ett yrvaket beteende från politiken, måste jag säga. Och de här tre skatterna, de känns lite så här, ja, de är urmodiga. De kom till i en annan tid innan man hade insett att det faktiskt händer saker och ting. Och för oss är det jätteviktigt att det är konkurrensneutralt. Och ska vi se på miljösidan, så är det ingen som vinner på att handeln flyttar utomlands. Utan all konkurrens, alltså en sak är om Amazon kommer, de får vi hantera. Men alla andra, alltså Alibaba och Wish och de här, det är ännu värre. Mm. Och för oss är det också viktigt ur, om vi ser villkoren för de som jobbar i de här industrierna som det faktiskt är. De är inte på något sätt vettiga, de är helt enkelt urusla. Mm. Så utifrån det så ser vi också hellre att arbetstillfällen är kvar i Sverige och att man har vettiga villkor för de som utför jobbet. Ja, här på tal om hållbarhetsfrågor här, så har ju HI visat även in här och en annan rapport kring kemikalieskatt, hur faktiskt finns en risk för att mängden farliga kemikalier faktiskt ökar. Vi får en större införsel av privata importerade produkter som inte är en del av det här producentansvaret som finns i Sverige. Och Claes, hur upplevde du att prata om cocktaileffekter här? Och det nämndes också i rapporterna. Jag älskar om det ordet kan sätta sig. Kom ihåg det, och ni hörde det först. Cocktaileffekten, nationella pålagor. Giftig cocktail. Ja, nu refererar vi inte till kemikalier utan till avgifter. Men det är nästan som man skulle vilja säga till politikerna. Ni får välja en. Ni kan inte ha alla tre. Liksom. Det funkar inte. Men även om vi då går tillbaka till hållbarhetsfrågor. Om det var en miljöfråga verkligen det handlade om, alltså bromerade flamskyddsmedel, var det började med. Så varför förbjuder man inte det istället för att lägga på nationella avgifter? Det frågar jag mig. Jo, det är lite tråkigare. Det blir EU som får cred för att man gör ett beslut och inte nationellt. Men det hade varit mycket bättre om man hade liksom kraftfullt agerat inom EU att från det här datumet så får det inte finnas följande kemikalier. Mm.
Ja, och det kan man ju tycka att det borde vara så. Får du något gehör då? Ja, men jag har en känsla av att det inte är miljöfråga utan det är en fiskal fråga. Utan man klär skatteökningar i miljöargument för då är det lättare att sälja in. Och det gör det dubbelt svårt att påverka för då måste man slåss liksom på två fronter. Men man har ju också visat, HI Research har ju visat på att det blir inte så mycket skatteintäkter som man hade tänkt sig eftersom handeln bara flyttar utomlands. Johan, vill du kommentera det om överflyttningseffekter mellan svensk och internationell, alltså vad det blir för effekter? För det man ju hör ibland i argumentationen är att ja, visst, det kanske blir mindre butiker, mindre rent handelsanställda i butik, men att det kommer att kompenseras med fler lagerarbetstillfällen och de bitarna. Är det... Ja, om det bara var en svensk marknad så skulle det kunna vara så, men det inte är nu så att säga, utan det är den här globala marknaden. En sak hade varit om handeln hade att hantera just den här övergången från liksom lite mindre försäljning i butik och lite mer via e-handel. Då hade det varit en liksom intern fråga för Sverige, en intern omstrukturering. Men den här typen av skatter och pålagor då på en globalt öppen marknad för sällanköpsvaruprodukter, den gör ju att omflyttningen sker till andra länder då, Danmark väldigt ofta nu i just det här fallet. Och det är ju jättedåligt, här är vi ju helt överens så att säga, med Handelsanställdas förbund också. Vi vill ju ha jobb och försäljning här i Sverige. Försäljning ska inte flytta utomlands bara för att vi har egna pålagor som är mycket högre än andra. Det är liksom helt fel typ av politiskt verktyg för att komma åt det man säger sig vilja komma åt. Så att, ja, nej, det är precis det här vi måste liksom få politikerna att förstå på ett bättre sätt. Att det är inte en intern svensk marknad där vi flyttar om lite grann, utan försäljning flyttar utomlands nu. Det gör den ändå, så att säga, även utan de här extra pålagorna. Därför att vi har, liksom, det är en annan fråga, men liksom våra förutsättningar att priskonkurrera är svåra. Vi tillsammans med de nordiska länderna är högkostnadsland. Men när det då liksom späs på ytterligare med såna här särlagstiftning, då blir det riktigt, riktigt illa. Är det här som du företräder ju hela svenska handeln om man säger så. Är elektroniksidan speciell? Både vad det gäller förutsättningar handel och kanske de här exemplen vi ser. Nu är det ju naturligt elektronik vi pratar om. Ja, men den är speciell, precis som vi har hört här i presentationen innan, eftersom det är så hög e-handelsandel redan, så hög liksom mognad på e-handelsområdet för den här typen av produkter. Det är homogena produkter, man vet så här, utifrån varumärken precis vad man får. Behovet av att gå in i en butik varje gång man ska köpa någonting nytt är inte jättestort. Eller så har man gått in i en butik och tittat på produkter, men man kanske ändå beställer då online och från andra länder där priset är som lägst. Så att, ja, elektronikhandeln är speciell eftersom det är så mycket e-handel här, så den blir därmed extra känslig då för just den här typen av specialpålager. Susanne? Nej, och vi ser också en omställning från butik till e-handel, men då blir det också viktigare om när det gäller personalens kompetens i handeln. Det gäller både elektronik, men det gäller även i högsta grad skönhetsprodukter och parfymer och sånt där. Ska butiken ha ett berättigande så måste personalen som jobbar där veta vad de säljer och veta vad de gör. Och samma sak är ju precis som Niklas sa, att man måste kunna få råd och tips. Annars varför ska jag gå in på en butik och handla där? Då kan jag lika väl handla över nätet. Men vad jag tror politikerna inte har förstått är att Samsung ändrar ju inte sin produktion. Bara för att det inte är Eleganten som säljer, utan att det är Amazon som säljer istället. Och att de måste inse att man kommer inte åt det som egentligen är boven genom att beskatta de svenska. Utan i Sverige nu ska vi inte säga att Samsung är boven. Nej, men, alltså, ja, men om de använder farliga exempel, så om de använder produkter som inte är bra för miljön så kommer vi inte åt det, för Samsung har alltid sina kanaler att sälja via. Och de kommer inte att sluta tillverka sina eventuellt farliga produkter bara för att inte Eleganten kan sälja dem i Sverige. Och det är det här sambandet som jag tror... Alltså, politiker i allmänhet inte inser att det finns ett samband däremellan. Nej, jag håller helt med dig. Och om politikerna inte läser alla 40 sidor kan de läsa första. Där står det att Sverige utgör 0,3% av den internationella e-handeln. 99,7% gör någonting annat. Redan där borde man förstå att vi kan, det här med att gå före, hörde jag Per Bolund säga 1000 gånger igår. Det är inte så lätt om man är 0,3%. Så då blir det ju just att det här är...
redan infört, de här olika nationella politiska styrmedlen. Det finns då uppenbarligen en risk, beroende på hur man ser det, att det kommer pant. Men vad är då alternativet? Vad är medskicket till politikerna? Tänka om, förstå mer hur marknaden fungerar. Finns det mer? Susanna? Ja, när man, om jag hade varit politiker, då skulle jag ha sagt att jo, men hållbarhet är viktigt. Och då är det både hållbarhet för de anställda, hållbarhet när det gäller transporter och så vidare. Och därför så ska man säga att nej, vi ska inte ha den här typen av skatter. Därför de här går i precis rakt motsatt riktning. Mm. Så enkelt är det bara. Claes, samma sak. Jag tänkte bara kort tillägg egentligen. Du representerar ju då elektronikbranschen i ett bredare perspektiv. Och då är det ju både förstås större aktörer som Elgiganten som vi alla känner till. Men jag tror vi i sommar kommer att röra oss ut i landsorts Sverige om man säger så. Och det är ju bara att inse att när man kommer till små städer så är det ju då, det är livsmedelsbutiken. Och sen är det kanske, om man har tur, att det är en elektronikbutik kvar. Men hur upplever du, hur kan politikerna ta både landsbygds- och stadsperspektiv i beaktande här istället? Jag vet inte om jag förstår frågan riktigt, men om vi har nationella pålagor så flyttar vi handeln utomlands. Det vill säga att alla konsumenter kommer att välja internationell e-handel om priset är bättre där för den produkt man redan har bestämt sig för. Och det lär ju inte öka möjligheterna att ha Bosses radio kvar där i byn. Och vad är medskicket till politikerna? Ja, när det gäller kemikalieskatten så finns det ju en möjlighet nu eftersom det är beslutat att den ska utökas till kläder och skor. Grattis den branschen. Och då ska man faktiskt titta på vilka effekter det får för internationell e-handel. Då borde man passa på nu och säga att vi ska titta även på den skatt vi införde för 2 år sedan. Vad det får för effekter. För vårt huvudfokus är att okej, ska man ha den här kemikalieskatten som ingen av oss gillar, men om man ändå av politiska skäl måste ha den kvar, så måste den åtminstone omfatta den privatimport som finns så det blir rättvist mellan olika aktörer. Och det här med panten, det kan vi bara göra som i Norge. De utreder det också. Glöm det. Det fungerar inte. Men det görs alltså inte tillräckliga utredningar, konsekvensanalyser, upplever du? Nej. Tack. Johan? Ja, medskicket är det som också som Claes var inne på här. Alltså om det är någonting som är dokumenterat hälsovådligt och skadligt, så det lyckades man inte riktigt dokumentera i den här utredningen som föregick kemikalieskatten då, till exempel. Alltså när det gäller i alla fall inte hälsoekonomiska studier som visade på något tydligt samband hit och dit. Men om det nu finns sådana samband eller man dokumenterar det, ja, men då ska man ju göra som man har gjort i många sammanhang. Då ska ju ämnet förbjudas istället. Sen tror jag problemet här var att man vill inte ha brandfarliga produkter. Sådana argumenterar vi emot i andra sammanhang när det gäller import från Kina och sådär. Så att det är klart att på det sättet har det varit lite svårt för politikerna att välja här. Men i grunden måste vara, är det dokumenterat hälsoskadligt, så då ska man sätta upp ett datum och ett förbud. Och så får man hitta liksom andra tekniska lösningar för att till exempel klara det här med brandskydd på ett bra sätt. Det här är, alltså kemikalieskatten är inte och vad är EUs roll då? Ja, det är möjligt att det kan inte jag. Det är så att det är på EU-nivå man skulle behöva förbjuda vissa ämnen och i så fall är det där det beslutet behöver fattas. Men det är liksom samma logik. Då behöver man dokumentera hälsoskadligheten i just det här sammanhanget, då elektronikprodukter. Och sen i så fall införa ett förbud. Men jag menar, det vi kan se är ju redan att det samlas trots allt in väldigt mycket produkter och liksom elektronikskrot överlag går man ju och lämnar själv så nästan varannan vecka på sådana återvinningscentraler och sånt man hittar och mängder med andra människor som gör det också. Så att, ja, det är verkligen lite tveksamt hur stort miljöproblemet är här också. Så att, jag tycker det är ett medskick till oss också här i handeln att vi behöver bli bättre på att prata med politikerna om det här. Dels allt som redan görs på miljöområdet, dels den nya globala marknaden för sällanköpsvaror. Mm.
Sista kommentar, Claes. Ja, jag måste bara passa på där att när det gäller just återvinning behöver vi verkligen inte skämmas i Sverige. Där är vi världsledande. Vi är bäst i hela världen på att samla in elektronikskrot. Så när det väl är end of life för den här produkten som nu har slutat fungera så är vi väldigt bra på att ta hand om. Men det handlar om nu, det är egentligen att få det här återbruket att fungera. Det vill säga att varje produkt har ett par varv innan den till slut tar slut. Och det tar marknaden hand om. Det finns massor med system som jobbar med det här med blocket, Tradera, swap. Man byter sin gamla mot en ny och så här. Så att jag skulle vilja säga, stör inte det utan snarare stärk det. Och en pant skulle störa det här. Schysst, tack så mycket. Det börjar gå mot sitt slut, men någon liten fråga kanske när ni har ändå fått de här 45 minuterna att lyssna. Är det någon som funderar på någonting ute här? Jag tar där. Ska jag låna din mick kanske? För det blir... Jag har den här. Kolla, ja. Har jag till och med. Samuel Höglund kommer då från Samsung. Tänkte inte kommentera hållbarhetsfrågor nu. Då får ni komma och lyssna på min kollega på ett Telia-seminarium på torsdag morgon. Men ni nämnde de politiska förutsättningarna kring kemikalieskatten och panten. Jag tänkte egentligen bara kort fråga de politiska förutsättningarna kring privatkopieringsersättningen då. Att eventuellt få någon förändring på den, för det brådskar ju också, så att säga. Hur ser de förutsättningarna ut framöver, tror ni? Ja. Ja, det är nog också ganska svårt att närma sig politiskt eftersom ersättningen går till, så att säga, ja, som man brukar kalla liksom kulturskapare och journalister och musiker och så. Och det här är en fortsättning på den gamla kassettskatten som faktiskt fanns när du var på gräsmattan där och spelade in dina band. Det fanns en skatt redan då som sen avskaffades, men det blev det här nya privatkopieringsersättningen. Det man har sett är ju då att de pengar som samlas in den här vägen har ju liksom minskat. Det är väl bara någon tredjedel kvar nu jämfört med toppåret. Så att det är liksom den nya tekniken och så där, det blir färre CD- och DVD-skivor och så som köps. Det gör ju också att även den skattebasen håller på att urholkas. Så jag tror att möjligen är det som gör att det liksom kan bli att frågan kan komma upp politiskt på ett nytt sätt. Att det liksom kommer in lite pengar där, då skulle man hitta kanske någon annan väg för att liksom finansiera eller då premiera, så att säga, de här immaterialrättsliga ersättningarna då. Så att, men den här funkar ju uppenbarligen inte bra och jättestörande också för elektronikhandeln. Klass. Ja, och där har ju faktiskt politiken tagit ett steg nu. Det finns ett tillkännagivande från riksdagen där en enig riksdag börjar i näringsutskottet och sen en enig riksdag, samtliga partier från, ja, vilken skala nu man vill ha. Alla partier samtidigt, allihopa sa med en mun att vi vill ändra den här skatten. Den funkar inte längre. Det är en avgift för en svunnen tid och vi måste hitta något nytt sätt. Så det finns. Nu ligger frågan hos Morgan Johansson som säger att vi måste jobba med 73-punktsprogrammet först och sen och sådär. Så att den är lågt prioriterad, men det finns ett beslut. Det ska utredas, det ska förändras. Vi vill bara att den här utredningen ska sparka igång nu. Man kan inte skylla på att man inte har budgetmedel i regeringskansliet för att göra det. Så att om ni träffar någon från justitie så kan du sparka på dem lite så. Mm. Schysst. Susanna, en sista kommentar eller en sammanvärd nöjd så? Jag är ganska nöjd, ja. Så. Utan det viktigaste för oss är ju faktiskt att det funkar även för de anställda. Mm. Och det vet vi att det gör i Sverige. Och det vet vi att det inte gör på många andra ställen i världen. Då har vi arbetsvillkorsfrågan som med största sannolikhet kommer att komma upp här framöver under veckan också. Ja, det lovar. Bra, vi tar och knyter ihop det så här. Då får jag tacka så mycket alla tre. Och tack. Liten applåd. Så, då är vi igång. Det kommer alltså att vara alla möjliga seminarier under dagen här inne i Svensk Handelshus. Och kolla ut det där på skärmarna. Passa på att ta lite kaffe. Det som sägs var Almedalens godaste kaffe på vägen ut och mingla lite. Så är ni välkomna tillbaka. Tack så mycket.